uppgift 1 eller uppgift 3 matte 2a. Låt f av x är lika med x minus 1 och gå till 2 och beräkna f av 6. Vi har f av 6 här. Så ser ni att den x blev 6. Så vi kan ha 6 minus 1. Vad händer med min penna? 6 minus 1 är lika upphöjt till 2. Så har vi 5 upphöjt till 2. Så har vi 25. Uppgift nummer 2. I koordinatsystem är 4 linjer ritade. Para ihop ekvationerna nedan med motsvarande linje A till D. Okej. Vi kollar det. Så har vi C redan. Är. Jag kan ta en penna där. Den här C, det går igenom 2. Så är det Y är lika med 2. En som är. Vad heter det nu då? Proportionellt. Alltså 2x. Det är bara en som är proportionellt där. Så den här är. Den röda. Är. Y är lika med 2x. Och en som börjar från 2. Här börjar från 2. Så vi har bara en som börjar från 2. Så är det där. Y är lika med x plus 2. Och en som korsar y-axeln i negativ 2. Så den här b där är y är lika med negativ 2 minus x. Ni kan se också att den negativ, den sjunker, den annan. Här kan ni se här också att det är, den går upp bara en till höger. Varje steg till höger, den går upp bara en. Så därför vi fick k-värde 1. Däremot här är det 2x, så varje ett steg till höger blir det 2 steg uppåt istället. Den här är varje steg till höger, så sjunker en. Och C, den här C är bara konstant y är lika med 2.